Vi tror att målet just nu kan vara ungefär 43 kilometer. Och då ska jag berätta lite mer för er vad det är sedan. Så ni följer med. Ja, nu har vi åkt ifrån våran camping och åkt upp till Acherons spring som ligger alltså öster om Parga, cirka 30 kilometer inåt landet. Den här floden är ungefär 52 kilometer lång och den rinner ifrån bergen, Soili och ner till Joniska havet. Och är en fantastisk plats som många vill se när de är här. Man brukar ju prata om den ömma punkten. Och det ska jag tro att vi alla har. Kanske inte sånt där som man gärna pratar om offentligt, men uttrycket kommer ifrån någonting. Och det är det jag tänkte berätta om. Och vad har då det med våran utflykt idag att göra? Och vad har det med Acherons spring eller Acherons river att göra? Ja, ni ska få höra. Här brukar det nog en vacker dag eller en kväll vara fullt med folk. Det är smalspåret. Ja, men det var ju häftigt. Ja, vad smart från restaurangen när de ska servera. Man trodde under antiken att den här floden rann genom underjorden och man såg den som att det var portalen till livet efter detta. Här emellan så ser man Acherons river och vi är alltså på väg upp till källan. Och man ansåg också att det här var viloplatsen för de döda. Och man sa att det också skulle finnas ett orakel i den här flodbädden. Vi traskar på lite grann här och njuter utav den orörda naturen och den fantastiska fågelsången. Så ska jag berätta lite mer igen om en stund.
har vi kommit fram till det som kallas Acherons spring, Acherons källa. Vattnet är alltså iskallt, riktigt kallt. Man kan om man vill vandra här och upp genom floden. Det är väldigt grunt, men det är besvärliga stenar och det gäller att man har bra skor och tycker om att bli iskall. Men fantastiskt vacker och en riktig upplevelse, säger de som har gått den vägen upp. Vi gjorde inte det, men vi tyckte det här var fint så långt vi har sett. Sätter där tror jag då. När jag ser en gubbe här, Nej men titta där. ska jag vända mig om och se. Ja, gör det. Ja, men det har jag filmat faktiskt. Jaha. Jag vet inte om det är där Pippi Fågeln bor. Nu ska ni få höra vad akilleshäl har att göra med den här floden innan vi kommer tillbaka till bilen igen. Det var så här att i den grekiska mytologin så finns det en hjälte som heter Achilles. Och han var känd för att vara osårbar och han var stark. Och att när han var ett barn så ville hans mor, havsgudinnan Thetis, göra honom odödlig för att skydda honom ifrån spådomar och från tidig död och annat som var farligt. Och då valde hon att doppa honom i floden Styx, som idag kallas Acheron, och för att göra hans kropp osårbar, och då höll hon honom i hälen så att så mycket som möjligt av honom skulle komma under vattnet. Men en gång när Achilles var i krig så fick han en förgiftad pil i den enda svaga punkten han hade, och det var hälen. Ja, och det blev hans död. Därifrån kommer det här uttrycket, en akilleshäl. Ja, det här var källan. Acherons källa. Och sen ska ni få se var den rinner ut i havet. Det blir nästa. Så vi vet inte om vi åker vidare nu ner dit eller om det får bli en annan dag. Vi har inte bestämt oss än. Man kan alltså köra upp på båda sidor om Acheron River, så att nu testar vi bara att köra upp på den andra sidan också. Ja, så här ser det ut på den här sidan. Och här kommer de som stod vid vattenfallet när vi var där, David. Eller vid källan. Mhm. Eftersom jag är lite vän av ordning så vi var inne i en butik här och frågade om vi skulle handla. Så vi köpte lite bröd. Det fanns inte så jättemycket sortiment. En jättetrevlig man som satt där, så då frågade jag om hur det var. Jag sa att vi har sett att det står campers upp efter floden. Är det okej att parkera där? Och absolut, inga problem, så för the moment inga problem. Så han kanske också har läst om allt som folk pratar om nu. Men här är ju till och med i ordning gjorda och det står parkering, och då har vi lärt oss nu att parkering får man göra 24 timmar. Och vi kommer inte vara här mer än 24 timmar, eller hur David? Nej, för att vi håller på och ska åka med en färja. Ja, David hittar något som är mer intressant utanför än att titta Här när i jag ser gaven. att det lyser, de där lyserna. Jaha, ja men det var nog de som kom och gick. Jag tror att de bor där. Ja, men varför de lyser nu? Jag vet inte. Ja, men här blir vi faktiskt i natt. Det känns bra. Det var fint. Ja. Ska gå ner och känna på vattnet också. Jag har läst någonstans att det är väldigt kallt. Så det är nog ingenting att bada i, men i alla fall att titta. Så det blir imorgon. Ni får se slutet på den här filmen.
För då ska vi besöka där källan rinner ut i Joniska havet. Den här sidan, alltså den norra sidan av floden, där är det liksom lite mer i ordningställt kan man säga. Och vad jag kan se så är själva gångvägen upp till källan, den är första biten som jag har gått, så är den stenbelagd och enkel att gå för den som kanske har problem. Så det finns alltså 2 valmöjligheter. Ni såg ju de här blommorna jag fick. Och nu måste jag faktiskt plantera om dem, för att jag kan ju inte ha dem i de krukorna och ta med mig dem. Ni ska se hur det ser ut. Det är den här och den är ju jättestor. Den måste jag försöka dela på. Och så är det en liten pelargon. Och tänk om jag fick den att leva, för att de jag har hemma, de har jag kastat in när jag åkte. Så jag hoppas. Nu ska jag försöka plantera om de här. Det är ju så otroligt sandig jord. Och jag vet inte hur mycket rötter det är här. Så. Då tar jag faktiskt lite jord. Så får jag ta bort det sen. Och plantera det bara i. Ha det bara i vatten. Tänker jag. Så där. Nu blir det lite lättare att hantera den. Det får det också. Sen har vi den här andra stora också. Jag har ju tagit hem sån här förut. Faktiskt. Nu är det väl någon som protesterar utav er. Att man inte ska ta hem växter. Jag vet inte, jag kan inte säga något om det just nu. Jag har inget försvar. Mer än att jag är känslomässigt berörd av dessa blommor. Som jag har fått av en okänd kvinna. Har inte ni också gjort sånt någon gång? Kan väl inte vara så att ni är så perfekta. Eller? Ska vi se om jag hittar en liten enkel. Hon har ju tagit så jättestora. Så hon har väl tänkt och trott att jag kan ha de här i. Hon såg ju inte att vi hade bara en liten bil. Kolla här. Så får det bli. Och det blev så. Och så lilla pelargonen är ensam. Så har jag där också. Då tänker jag så här att en del kommer att överleva och en del kommer att dö. Och det som blir, det blir. Och jag är glad för det som blir. Tack för det. Ja, då har vi kommit till näst sista morgonen här i Grekland. Om vi kommer med färjan imorgon. Vet inte alls vad vi tillbringar nästa natt, så det här kanske blir den morgon jag ska försöka komma ihåg. Ja, jag måste väl slita mig jag också. Ja. Nu håller David på att borsta tänderna. Och sen kommer vi att åka så småningom. Så du badar med kläderna på? Ja, det var jättekallt. Och torr ser det ut då va? Ja. Är det skönt, David? Ja, när man kan sitta i skuggan och njuta, då kan man säga att det är fint. Då är det rätt temperatur. Ja. Vi ska åka vidare. Om en tag.
här är alltså Amodia och där floden Acheron rinner ut i Joniska havet. Här ser man floden och så sen här på andra sidan är havet och en liten vik. Och här ligger båtar då som man kan åka med upp för floden. Och idag är det väldigt, väldigt lugnt. Det är ju som sagt inte säsongen. Så det är väldigt få turister. Men de kommer ju. Så man kan alltså ta båtturer här. Ja, så är det långt, långt upp. Det står parkerade båtar. Men vi ska gå ut på piren också, ska ni få se hur det ser ut. Det är en jättefin sandstrand här också. Och en sandstrand och en plats dit man åker en hel del när man åker charter till Parga. Parga ligger alltså bara, nu har jag inte riktigt koll just nu, men några mil härifrån. Så det går att åka lokalt, men det går ju också att hyra bil och åka hit. Så det är en fin strand. Och det finns en hel del små tavernor och kaféer. Men ni ser, lång och härlig sandstrand. Idag är det ju vindstilla också. Jag vet inte om ni hör det, men nu kommer det en bil och säljer jordgubbar och bananer bland annat. Och så hör man ofta på morgnar och kvällar och så kör man runt med sina bilar. Och olivolja också. Det var här faktiskt vi köpte sist olivolja. Kommer jag ihåg nu. Han kommer visst här ut till och med. Ja, han vänder nog. Ja, det gjorde han. Han insåg att jag inte skulle köpa något idag. Nu hörde jag nyss en båt som kom utifrån havet och körde upp i floden här. Ska se om det kommer någon mer här framöver. Här ser ni floden går. Och här är havsviken då som går in. Ja, vi hoppas att ni har tyckt om att följa med oss på den här resan efter Acherons river. Och att ni fortsätter att följa med oss. Har ni tyckt att det här har varit kul så, ja ni vet, en tumme upp gillar vi. Kommentarer gillar vi ännu mer. Och skulle ni inte prenumerera redan så gör det. Då ser ni nästa gång det kommer ut en film. Så jag säger tack från mig och David. Och välkomna tillbaka. Och ja, vi ses igen. Ha det bra. Hej då! Hej då!